Det finns anledning att tro att viss typ av brottslighet nu kommer att minska. Men vi kommer sannolikt också kunna se en ökning av annan typ av brottslighet. Jag heter Henrik Andersed, jag är professor i kriminologi och psykologi vid Örebro universitet. Det här är serien om brott. Serien om brottslighet som vill nyansera din bild om brottslighet. Det finns anledning att tro att viss typ av brottslighet nu kommer att minska. Vi ser att folkflöden och nattlivet till exempel och våra centralstationer där vi har många människor och i nattklubbar där vi har många människor som är berusade. Den typen av fenomen minskar. Vi kanske ser en minskning också av inbrott i hemmen därför att vi är ju hemma. Men vi kommer sannolikt också kunna se en ökning av annan typ av brottslighet som relaterar till exempel till att människor blir arbetslösa. Arbetslösheten kan leda in till brottslighet, visar forskning. Arbetslösheten kan leda till psykisk ohälsa som leder till alkoholkonsumtion och alkoholmissbruk. Hemskolningen, vad händer med den? Unga i riskzon, som redan är i riskzon, som nu ska vara hemma och försöka klara skolan. Kommer det att fungera? Hur bra kommer det att fungera? Hur är det i socialt utsatta områden där man kanske redan har en press och där man nu också blir arbetslös och där man också är trångbodd? Jag tycker att det är viktigt att vi inte nu väntar och ser. Det vill säga att vi kan ha den här riskanalysen. Det kanske finns människor som delar min riskanalys om att vissa problem kan komma att öka och viss typ av brottslighet kan komma att öka. Jag tycker inte att vi ska vänta och se, utan jag tycker att vi seriöst och konkret nu ska diskutera hur vi kan förhindra och förebygga. Därför har jag förslag på 10 åtgärder. Och de ska ses som förslag på åtgärder. Det kan finnas fler åtgärder och det kan vara så att vissa av åtgärderna behöver diskuteras och kanske inte ens är möjliga. Men jag vill starta den här diskussionen. Punkt nummer 1. Samverkan. Samverkan är något av ett slitet begrepp, men det är också ett fantastiskt begrepp. Med samverkan så kommer vi längre. Polisen, kommunen, bostadsföretag, många andra aktörer kan samverka. I samverkan kan vi åstadkomma mycket, mycket mer. Många kommuner i Sverige har anammat till exempel ett arbetssätt som de kallar effektiv samordning för trygghet, EST. Det handlar om att systematiskt kartlägga, analysera, sätta in insatser, följa upp och se vad som fungerar. I det här läget som vi befinner oss i nu så skulle jag vilja uppmana alla kommuner att verkligen samverka och göra det på ett systematiskt sätt. Kartlägg på lokal nivå vad som minskar, vad som ökar och var och när inne i kommunen så att man har möjlighet att stävja så tidigt som möjligt. Med samverkan kan göra mycket mer. Punkt nummer 2. Fokusera socialt utsatta områden. I de socialt utsatta områden där har vi en koncentration av redan befintliga riskfaktorer för brottslighet och otrygghet. Det finns redan en överrepresentation i de här områdena av arbetslöshet, av psykisk ohälsa, av alkoholmissbruk och så vidare. Restriktionerna riskerar att öka samtliga av de här riskfaktorerna. Vi ser alltså sannolikt en ökning av redan kända riskfaktorer för brottslighet i just de här områdena. Alltså så bör vi fokusera precis de här områdena. Det är antagligen här som risken är som högst för att det så att säga blossar upp med problem ute i den offentliga miljön i bostadsområdena. Och så vidare. Jag tror att det är viktigt att vi är med på att det är i de socialt utsatta områdena som den uppenbara risken till exempel för upplopp och så vidare. Det är där den uppenbara risken sannolikt nu finns. Punkt nummer 3. Öka vuxennärvaron i våra socialt utsatta områden. Vi behöver ha en förstärkt vuxennärvaro i våra socialt utsatta områden, ute i den offentliga miljön i våra socialt utsatta områden. Det finns en uppenbar risk nu med hemskolning och så vidare
att vi får ett ökat beteende från barn och ungdomar, att man driver omkring i området. Och den typen av kringdrivande beteende ser vi ofta hänger ihop med att man ägnar sig åt skadegörelse, man kan få nya kontakter med till exempel organiserad brottslighet. Det där vill vi se till att stävja så bra som möjligt. Vuxennärvaron kan ju vara både av formell karaktär, av att det är väktare och poliser och så vidare. Men det kan ju också vara av mer informell karaktär, och det kan ju vara du och jag som vuxna som är ute. Och det som är viktigt här, det är ju en positiv närvaro som är kommunikativ, trevlig. Där vi vill att människor ska lita på varandra, och vi vill samtidigt dock vara gränssättande. Vi kan ju hjälpa varandra nu att prata om det här med hur vi minskar smittspridning. Och vi kan hjälpa varandra nu att se till att de här restriktionerna inte leder till de här negativa konsekvenserna. Det viktiga tror jag det är att vi ser till att i de socialt utsatta områdena speciellt, att barn och ungdomar inte helt får dominera utemiljöerna, som jag tror kan bli en tydlig risk här, och där det också kan blossa upp och bli ännu värre så att säga än vad det redan är på vissa håll i de socialt utsatta områdena. Punkt nummer 4. Stärk skolan i att fungera på distans, och stärk skolan i att stödja föräldrarna. Hittills är högskolan, universiteten och gymnasierna stängda på det sättet att det ska bedrivas på distans. Av erfarenhet som universitetslärare själv så ser jag att det här med distansundervisning för de här unga vuxna människorna som jag har som studenter på universitetet fungerar väldigt bra, verkar det som. Jag tror att vi kommer att se någonting kanske annat om vi stänger så att säga våra grundskolor. Jag tror att vi har gjort klokt hittills i Sverige att vi inte har gjort det. Jag är ju inte epidemiologen här, så att jag kan inte ha synpunkter på egentligen vad det har för konsekvenser för smittspridningen att vi stänger eller inte stänger grundskolorna. Jag tror dock att det är bra för att förhindra vissa tydliga sociala risker att vi inte stänger grundskolorna. Stänger vi grundskolorna, då är det många barn som kommer att vara hemma, och det kommer att få en massa konsekvenser. Här är det också så naturligtvis i våra socialt utsatta områden att här är det vanligt med många barn, det är vanligt med trångboddhet. I de socialt utsatta områdena så är det fler än i andra områden som nu också kommer att bli arbetslösa. Så vi kan ha en situation i socialt utsatta områden av vuxna som hotas av att bli arbetslösa eller bli arbetslösa, flera barn hemma, man ska försöka hålla ordning och struktur i det där samtidigt som man kanske kommer in i psykisk ohälsa själv på grund av stressen, om man är ekonomiskt pressad, kanske utvecklar man till och med ett alkoholmissbruk. Den här blandningen av riskfaktorer är ju väldigt riskfylld för våld till exempel i hemmet. Här blir det viktigt att det finns en tydlig struktur för föräldrar att kunna hålla sig till, att det finns en viktig tydlig information från skolan i hur föräldrar kan stötta sina barn med hemskolningen. Annars så tror jag att det är många föräldrar som kommer få det väldigt svårt att hjälpa sina barn. Punkt nummer 5. Tillse att föräldrar tar sin roll och se till också att de får det stöd som de kanske behöver. I den här extraordinära tiden där vi kan se en ökning av att unga människor kanske kommer på ytterligare glid och kanske ytterligare hamnar i riskzon på grund av de svårigheter som vi nu ser i samhället, så är det viktigt att föräldrar tar sin tydliga roll som just föräldrar, som vårdnadshavare. Och det kan naturligtvis vara svårt när man själv utsätts för stress och press och kanske hotas av arbetslöshet till exempel. Men här är det ju otroligt viktigt att föräldrar tar sin roll och hjälper barnen med skolningen och så vidare. Och också i socialt utsatta områden där det finns en uppenbar risk att ungdomar drivs ut i området på grund av till exempel trångboddhet. Att föräldrarna har koll på vad barnen gör och är tydligt gränssättande vad man får göra och inte göra när man är ute i bostadsområdet. Vissa föräldrar kommer ju vara i stort behov av hjälp. Och här har vi vår socialtjänst som antagligen behöver stärkas i att hjälpa de föräldrar som har verkligen behov av hjälp. Punkt nummer 6. Organisera och informera om meningsfulla aktiviteter. Vi människor, vi behöver aktiveras. Vi har lite olika behov av det möjligen, men vi har en massa energier som vi behöver få utlopp för. Barn och unga kanske särskilt.
Ganska många fritidsaktiviteter får ju restriktioner nu också. Det är många fotbollskupper och innebandycupper och så vidare som ställs in. Inom vissa aktiviteter så ställer man till med hin hela säsongen nu och man kanske inte ens tränar. Och det är naturligtvis väldigt olyckligt. Barn och ungdomar mår ju generellt väldigt bra av de här vuxenledda regelbundna aktiviteterna. Det finns ju till och med forskning som visar att den typen av regelbundna vuxenledda aktiviteter är en skyddande faktor. Minska risken för brottslighet. Det här är antagligen någonting väldigt viktigt om vi blir ännu mer isolerade till hemmet. Det är att försöka hitta meningsfulla aktiviteter. Hitta saker att faktiskt aktivera sig med och hitta fysiska aktiviteter så att vi också får ut energier som vi behöver få ut. Punkt nummer 7. Håll nere alkoholkonsumtionen. Alkoholberusning är involverat i mycket våld. När vi ser ett våldsdåd så verkar det som att i majoriteten av de våldsdåden bland män så har alkohol varit med i bilden. I ungefär hälften, kanske något mindre än hälften bland kvinnor som begår våldsdåd så har alkohol varit inblandat i bilden. Alltså, alkohol är en del ofta i en riskfylld bild som kan bidra till våld. Nu när vi ser att många kommer att vara mer hemma så är en riskanalys här att våld mot barn och våld mot kvinnor särskilt kan komma att öka. Alkohol är en viktig riskfaktor här så att hålla nere alkoholkonsumtionen det torde vara väldigt, väldigt viktigt. Alkohol i kombination med stress och press, provokation, ilska det är väldigt illavarslande. Människor som blir arbetslösa som blir stressade och pressade och som kanske också berusar sig med alkohol. Det är inte en bra situation. Det är en riskfylld situation för våld. Dessutom är man kanske i en trångbodd lägenhet. Det här är en uppenbar risk som jag ser med restriktionerna, alltså konsekvenserna av restriktionerna. Och att hålla nere alkoholkonsumtionen är sannolikt viktigt. Punkt nummer 8. Stärk socialtjänsten och psykiatrin. De kommer att ha en viktig roll. Lite beroende på hur länge det här med restriktionerna kommer att pågå och vilka konsekvenser det får såklart så kommer det här vara olika viktigt. Men som det ser ut nu med en ökad arbetslöshet så kommer vi ju få mer antagligen psykisk ohälsa. Det kan ju bli psykisk ohälsa av ganska allvarlig karaktär med ångest, depression. Dessvärre så är det ju en ökad risk nu också för suicidtankar och faktiska suicid. Det här är ju otroligt viktigt då naturligtvis att samhället kan vara med och stödja. Vi kan alla som medborgare stödja varandra och gör ju det såklart. Men det är det här jag menar med socialtjänsten och psykiatrin måste vara beredda på att de här konsekvenserna kan vi nu se. Och vi behöver stärka socialtjänsten och psykiatrin sannolikt. Punkt nummer 9. Tillse att livsmedelshandeln och läkemedelshandeln fortsätter att fungera. Vi har höga förväntningar i Sverige på att de här sakerna, att jag ska kunna köpa min mjölk och mitt toapapper och så vidare, det ska fungera. När mina barn blir sjuka så måste jag kunna köpa min Alvedon. När det inte fungerar så bygger det ofta ganska mycket stress och press. Och man kan tänka sig att populationer där man känner sig lite mer sårbar, som bland de äldre till exempel, men också barnfamiljer som tycker att det är viktigt att man verkligen har och möter behoven hos sina barn. Så det här blir en viktig sak, att vi verkligen tillser att vi har en fungerande livsmedelshandel och läkemedelshandel fortsatt även under de här krisartade tiderna. Punkt nummer 10. Agera förebyggande och nu snarare än vänta och se och reagera reaktivt. Jag brinner mycket för brottsförebyggande arbete snarare än att vi bara är händelseorienterade och tar saker när de kommer. Därför tycker jag det är viktigt att förmedla en sån här, vi kan kalla det för riskanalys. Det vill säga att det här skulle kunna hända. Nu har vi möjligheten att analysera det här ytterligare, de här sakerna som jag tar upp här. För att se, ligger det verkligen någonting i det här? Ser vi att det verkar öka med någon av de problemen som jag påstår kan komma att öka?
Hur kan vi se till att det inte eskalerar? Hur kan vi förhindra så många som möjligt av de här potentiella brottshändelserna som vi skulle kunna få? Tack för att du var med och lyssnade på det här avsnittet.